uppgift 12, beräkna det kortaste avståndet mellan linjen y lika med 0,5x minus 5 och punkten, vad blir det? 1 och 3. Förlåt. Jag har förberett lite så att ni ser lite grafiskt då. Så här är min linje. 0,5x minus 5. Sen är det punkten, fel är punkten. Att jag har använt fel punkt, naturligtvis. Så kan komma ibland. Eller ofta. 1 och 3. Okej, så här är den. Den kortaste här, det måste vara raka linjen. Så det måste vara 90 grader. Annars om det inte är 90 grader mot den här linjen, då är det lite svårt att hitta. Så jag måste hitta först den som är vinkelrätt mot den här. Och vinkelrätt säger så här. Om jag har 2, så K1, nej, jag får ingen. Alltså K1 multiplicerar med K2 är lika med negativ 1. Det är den som jag måste ha. Och vi vet redan att K1 är 0,5. Och K2, den som vi letar efter, negativ 1. Om vi dividerar båda led med 0,5. Sorry, K2 är lika med negativ 2. Ni får prova om ni vill. Men om du kan dela 1 med 0,5 så det blir 2 stycken. Man ser så. Okej, då har jag y är lika med kx plus m. Och har jag den här punkten då. Då har jag y som är 3 är lika med k som är negativ 2. X som är 1 plus m. Så där är jag båda led med 2. Så min m är 5. Så min funktion, om jag går tillbaka här nu, min funktion är y är lika med negativ 2x plus 5. Så jag går tillbaka i den här, så skriver jag min funktion. Y är lika med negativ 2x plus 5. Så ni ser att den går igenom den här punkten då. Och den punkten vill jag veta. Också den här punkten. Den punkten. Som ni ser redan är negativ 3 och 4. 4 negativ 3. Vi låtsas att vi vet inte det. Så vi måste göra det också. Så när vi är klart med den så tar vi avståndsformel. Som ni har inte gått igenom. Kanske i första kapitel. Men det är i tredje kapitel så går ni igenom det. Ska vi titta. Då har vi 2 ekvationer, så y är lika med 0,5x minus 5 och en som är y är lika med 0,5, negativ 2x plus 5. Så om vi adderar den, eller subtraherar säger jag också, det går bra också. Eller om ni använder substitution så har vi 0,5x minus 5 är lika med negativ 2x plus 5. Alltså y är lika med y. Så det här är första y och den här är det andra y. Och då samlar jag alla konstanter. Och sen har jag också där med 2x. Där med 2x. Så har jag 2,5x är lika med 10. Dividerar vi 2,5. 2,5. Så har vi x är lika med 4. Och då använder vi y är lika med negativ 2x. Där med 5. Och x är 4. Så har vi negativ 2 multiplicerar med 4, där med 5, negativ 8, där med 5 är negativ 3. Så har vi dessa koordinater då. Jag ska gå tillbaka, så har vi där är negativ
4 och negativ 3. Då har vi fått det redan. Okej, avståndsformeln ser så här. D är lika med roten ur. Så. X sub 2 minus x sub 1 upphöjt till 2. Och därmed y sub 2 minus y sub 1 upphöjt till 2. Vad är vår x sub 2? Det kan ni använda den här. Det får ni beställa om ni vill bestämma. Det är ingen betydelse alls. 4 och negativ 3. Vi har två punkter. 1 och 3 och 4 och negativ 3. Så om jag använder x på dem. Så har jag 4 minus 1 i kvadrat. Och därmed negativ 3 minus 3 i kvadrat. Så negativ 3 minus 3 i kvadrat. Så har jag 3 upphöjt till 2, det är 9. Och därmed 9 upphöjt till 2. Och 6 upphöjt till 2. Det är 36. Så 45 ska det vara. Roten ur 45. Är vår. Den kortaste vägen. Om ni vill omvandla den. Men jag vill svara exakt då. Lika exakt som 9 och 5. 3 roten ur 5. Hur vet jag? Därför att 45 är samma sak som 9. Och 9 multiplicerar med 5. Och roten ur 9 är 3. Roten ur 5. I er bok som de har skrivit. Vad blir det? 6,71. Men jag vill inte skriva det. Så 3 multiplicerar roten ur 5. Längden heter. Skriver jag.